I det här klippet så kommer du få förbereda dig på din uppkörning tillsammans med Rune, en före detta trafikinspektör på Trafikverket. Rune har tidigare bedömt över 5000 körprov och utifrån det så kommer han idag bedöma en stadstrafikkörning, vilket är ett obligatoriskt körområde på varje uppkörning. Lär dig då om riskerna och hur du undviker dem för att klara ditt körprov. Ja, jag antar att du är redo. It's rolling. Okej. Hej, jag heter Rune och jag har tidigare arbetat som trafikinspektör på Trafikverket förarprov i Uppsala. Nu sitter jag här framför datorn och ska titta på en film, ett klipp. Och jag kommer att kommentera det här klippet utifrån hur jag tänkte under den tiden som jag jobbade som trafikinspektör. Jag kommenterar lite grann hur jag upplever att föraren beter sig, vad som händer i trafiken, vad som kan vara bra att tänka på i en typ av trafikmiljö som vi befinner oss här nu. Och det blir ni självklart uppmärksamma på att det handlar om körning i stadsmiljö då. Ja, här närmar oss en korsning och man undrar lite grann om föraren märker att det är någon som ska gå över här, och det gör de bra. Jag hoppas att de är beredda på att det kan komma trafik från höger och vänster också, men det verkar fungera bra här. Här står det någonting i gatan. Det står hastighetsangivelse och skola, och då funderar jag förstås på hur de tänker på det, om de anpassar hastigheten, lite extra uppmärksamma på vilka som rör sig i området. Det kan ju vara barn, ganska vanligt då, som är på väg till eller från skolan. Här har vi en intressant situation med stillastående fordon som inte är helt lätt faktiskt att hantera. Så har vi den gående som kryddar till lite extra där. Men den här föraren gör ett bra jobb, tar det lugnt, gasar inte på för mycket, verkar vara uppmärksam på gående. Sen i korsningen här så har vi ytterligare en situation med oskyddade trafikanter. Ja, de gick inte över. Och så här då passerar en ganska lång, rak sträcka som inspektör, så satt jag och funderade på vilken hastighet de håller. Hastigheten på gatan vi färdas på nu, det var ju 30 tidigare, det stod ju i gatan, det ser jag inte nu. Men jag tittar också på avståndet och förhållandet till de stillastående fordonen på höger sida. Och nu ska vi in i ett vägarbete. Då gäller det att hålla tungan rätt i munnen och vara beredd på att i princip vad som helst kan dyka upp. Här tar de väldigt försiktigt. Det ser jag inte vad som händer till vänster, men jag förstår ju att de stannar för trafik som kommer därifrån. Och när det är fritt fram då så fortsätter de. Kommer ut bra. Bra placering mitt i körfältet. Kommer upp i hastighet här. Och nu ska vi svänga. Jag hörde inget tecken på det här klippet, så jag hoppas att de gav tecken då. Och så kommer det ytterligare oskyddade trafikanter. Cyklisten så får uppfattning om att föraren var faktiskt beredd på och uppmärksammade. Och föraren gör också ett bra jobb på att stanna där den ska och släppa fram annan trafik. Så här långt tycker jag att det här är en riktigt behaglig körning. Jag hade känt mig riktigt bekväm om jag hade suttit till höger om den här föraren. Nu vet jag inte riktigt vad den gör. Det är en vägmarkering där som jag är lite osäker på hur den ska förhålla sig till. Låg liksom lite mitt i ett tag där. Lite tveksam kanske vilken placering de skulle ta egentligen. Men kom rätt i alla fall. Ja, det är ett cykelfält. Jag sa att vad föraren gjorde var att den egentligen låtsades eller betedde sig som en cyklist och körde i cykelfältet. Men det kan ju vara en situation som man känner sig lite, som man är lite ovan vid, och så kom man ju på det och gick in i rätt körfält. Här rörde sig lite folk inne på parkeringsplatsen, så man måste vara lite beredd på
Ja, det där tycker jag är bra för att lastbilen skymmer övergångsstället och det kan vara så att någon som gömmer sig eller döljer sig bakom förarhytten är på väg över övergångsstället. Så här gör den bra. Ta ner farten och visa att den är beredd på den här risken. Jag kommer ju tillbaka om det är samma vägarbete kanske som vi passerade tidigare. Ta ner hastigheten bra. Ser sig för. Stannar inte, vilket jag tycker är positivt. Det fanns ingen skäl att stanna. Kanske jaga på den här damen lite extra mycket. Lite onödigt mycket, men ingen fara tänker jag. Håller bra avstånd till fordonet som anslöt från höger. Ytterligare övergångsställen med personer som vistas där med det. Ja, det är cyklisten där kan man ju kanske vara lite fundersam på. Nu kanske inte cyklisten hade, alltså föraren kanske inte hade väjningsplikt mot cyklisten. Men hur var beredskapen där egentligen? Och där tyckte hunden att det var perfekt ställe att stanna mitt i gatan. Ja, vad ska man göra? Är du osäker inför uppkörningen, riskera då inte bli underkänd utan boka in en extra körlektion med Trafico i Trafico-appen för att se hur du ligger till. Bokar in en körlektion med Trafico så kommer våra lärare att hämta upp dig på den plats du har valt och i appen så hittar du även all teori du behöver för att klara teoriprovet. Så riskera inte bli underkänd utan boka in en körlektion med Trafico. Nu kör vi vidare. Mycket folk ute och rör sig. Det händer hela tiden saker på det här körprovet. Som inspektör så får jag väldigt mycket intryck av föraren och förarens kunskaper. Här har vi en intressant situation. Intressant att se då hur man anpassar hastigheten och avståndet till stillastående. Här såg bra ut. Jag kan inte avgöra utifrån filmklippet var föraren hade blicken och om han hade tillräcklig beredskap. Men placering och hastighet, om man utgår från det så tycker jag att det funkade bra. Och nu har vi intressant också här, det kommer ju fatt en cyklist. Eller gör vi det? Kanske cyklisten kör snabbare än vad vi gör, vi får se. Det är lite oberäkneligt ibland med cyklister hur man får göra den här stora svängen som det heter om man hamnar i en sån situation. För vad gör föraren då? Jag tar ner hastigheten bra, släpper över de gående med god marginal. Fortsätter framåt. Jag tror att den här personen har kört ganska mycket i stadsmiljö. Kanske bor i området eller ett liknande område. Så det här är ingen obekant trafikmiljö. Väjningsplikt har vi här. Ja, inte bara mot gående utan mot all trafik i korsningen. Hur ska de hantera det? Nu stannar den där bilen där som egentligen ska köra före. Men föraren stressar inte upp sig. Håller lugnet. Väjer för gående, väjer för bussen. Och nu då ska vi se om föraren vågar sig ut i gatan. Ja. Det går bra. Kanske ska... Ja, lite där. Det dök upp en person ur skuggorna också. Det såg ju föraren. Det var riktigt snyggt. Det var inte jag riktigt 100 med på. Så det var riktigt bra faktiskt. I en sån här situation så har man ju väldigt många bedömningstillfällen på hur föraren hanterar oskyddade trafikanter vid övergångsställe och korsningar och överlag och sådär. Här hade vi också ett kollektivtrafikkörfält som det heter, eller busskörfält då kan man väl säga på vanlig svenska. Och placeringen är ju korrekt i det högra körfältet. Ytterligare stillastående fordon. Man måste förhålla sig till. Det här går bra. Tar det lite försiktigt. Jag vet inte riktigt. Var det ett farthinder kanske? Vad var det som gör att de kör lite långsamt framåt? Titta där.
till och med elsparkcykeln kör snabbare än vad vi gör. Det går lite långsamt till och från här tycker jag. Men är det motiverat? Ja, jag funderar på om det är motiverat att köra så långsamt hela sträckan. Här sitter jag nog och funderar lite grann på vad föraren gör med blicken medan vi står stilla. Vad tittar han på? Ser sig omkring, är lite nyfiken och ivrig med sin blick och försöker fånga upp vad som händer runt omkring. Något som jag också är nyfiken på det är hur föraren använder sina backspeglar medan vi kör här. Hur mycket uppmärksamhet har han bakåt? Det är väldigt mycket om att titta på framåt. Så det är lätt kanske att fastna i allt som händer framför bilen när vi är ute och åker i den här trafikmiljön. Men jag hoppas också att den använder backspeglarna. Inte glömmer bort den biten. Ja, signal. Här får man inte svänga vänster. Det ser vi på vägmärket uppe till. Det sitter dubbel reglering faktiskt. Vägmärket förbjuder en vänstersväng. Jag antar att föraren inte har tänkt att svänga vänster här. Eller vilken instruktion som han har fått. Eller hon. Det var rött väldigt länge. Då har man ju tid att sitta och fundera och väga lite fram och tillbaka vad man har sett nu under körningen så långt. Och där har vi en cyklist som kanske kör mot rött, men det gick ju bra. Ytterligare stillastående fordon tar ut god marginal till dem. Säkerhetsmarginalen är god. Fortsätter här på samma sätt. Kommer det fram i en korsning. Det är väl huvudled här skulle jag väl tro. Jag är lite osäker på vilken typ av gata vi kör på. Här har ytterligare övergångsställen. Saktar ner hastigheten. Här ska vi vänster, ja. Undrar om vi ska svänga vänster igen här då kanske. Då har vi vägningsplikt mot trafik från höger där. Och det respekterar föraren. Så kommer vi ut på ytterligare en sträcka med cykelkörfält. Till höger mellan oss och de parkerade fordonen. Det blir automatiskt då en god säkerhetsmarginal. Så i den miljön så kan jag inte bedöma placeringen gentemot de stillastående fordonen. För det blir så att säga per automatik. Då tar vi vänster igen, ja. Och så, ja, snyggt. Kanske skulle kunna hållit lite längre fram. För skulle vi ha mötande här nu, då skulle vi kanske blockera deras körbana. Att de inte kom fram. Här står vi bra. Jag skulle nog tycka att den kan köra lite längre fram för att ha lite bättre sikt och vara lite, ja precis så där ja. Lite mer beredskap att passa på att köra när det väl är fritt. Hitta luckan och ta den så att säga. Ja, det får ju högsta poäng på hanteringen av oskyddade trafikanter så här långt under körningen. Släpper förbi dem på ett bra sätt. Inga större frågetecken kring det. Och nu känns det som att jag har fått upp hastigheten lite också. Det känns bra. Man kan inte åka runt och köra sakta bara för att. Och här svänger vi igen. Det var därför han körde från höger där. Känns som vi åker lite i cirklar ska jag säga. Vart är vi på väg? Ja, släpper fram cyklisten. Väjningsplikt gäller även mot cyklister. Om de kommer på huvudled eller om de kommer från höger. Viktigt att tänka på och visa att man kan förstå den regeln och tillämpa den när man är ute och kör. Det här var ju bra körfältsbyte. Vi ska ju rakt fram och då får man titta på vägmarkeringarna och se vilket körfält som är lämpligast. Eller rätt i det här fallet.
Jag tror att det börjar bli rött här för gående. Ja, det är bråttom över. Jag tänkte om man kanske sprang för att hinna över. Men det man vill se här också nu. Cyklisterna kan ju mycket väl bestämma sig för att göra den här stora svängen. Hur förhåller sig föraren till dem? Svårt att veta faktiskt där. Om det fanns någon tanke på eller något typ av risktänk på hur cyklisterna skulle bete sig, vart de skulle ta vägen. Men överlag vad jag har sett av hanteringen av oskyddade trafikanter så tycker jag föraren verkar ha bra insikt i hur man beter sig. Ja, där har vi ytterligare exempel på det. Hur den ser uppmärksamma de bakom cyklisterna som kommer bakifrån, stannar för dem innan de fortsätter färden. Mycket snyggt, mycket bra. Så, ja, utifrån vad jag kan se ut i det här filmklippet, hade jag suttit bredvid. Som jag kommenterade under klippets gång så är det några saker som jag har lite svårt att bedöma och se vad föraren gör. Men baserat på det föraren visar mig i det här klippet så hade jag inte haft några problem alls att säga att det här är en godkänd körning. Nu är det ju stadsmiljö bara, så det här, hade det varit ett körprov så hade det här varit en liten del av körprovet. Men personen har uppenbarligen kört mycket i stadstrafik och tränat på det här och lärt sig att hantera riskerna i trafiken. Så som passagerare till den här föraren så skulle jag känna mig väldigt trygg faktiskt. Jag skulle inte vara orolig alls. Jag skulle känna mig nöjd och lugn och absolut kunna säga att det här är klart godkänt.